Vad brottsrubriceringen senare under utredningen kommer landa, det vet vi ju inte i nuläget. Men nu är det mord. Han har delgetts misstanke där. Vad vet ni om vad som skedde mellan de här två männen? Exakt vet vi ju inte. Det här var väl ett sällskap också, den misstänkte och den avlidne nu då, och några kamrater till den. Vad exakt de har gjort, det har vi inte framkommit i nuläget. Men, och sen exakt vad som utlöste den här händelsen vet vi inte heller i nuläget, mer än att det har varit en form av dispyt mellan dem. Enligt uppgifter till Helsingborgs Dagblad så ska det ha varit en kniv inblandad i det här. Kan du bekräfta detta? Alltså, vi har ju tagit in föremål i beslag och ska ju, som är föremål för teknisk undersökning. Och vilken typ av föremål vill jag inte kommentera i det här läget. Vad händer nu framåt här? Vad går ni vidare med? Det är misstänkt av förordnade en försvarare. Vi har fått en åklagare. Vi har haft en föredragning med åklagaren nu på förmiddagen. Och det är ju då åtgärder i form av lite mer rättsmedicinsk och sammanställa beslag och sammanställa vittnesförhör på ett annat sätt. Så kommer väl åklagaren att eventuellt, eller inte eventuellt, utan kommer vi gå in med en begäran om en häktning också, en häktningsframställan imorgon dag. Larmet till polisen inkom vid 17:30 på kvällen, vilket gör att polisen har många vittnen. Nere på gröningen dagen efter så vittnar endast en blombukett och ljus om det hemska som hänt. Solbadande folk tänker på händelsen men har inte påverkat deras val och plats att sola på. Det är väldigt tråkigt, väldigt tragiskt det som har hänt. Väldigt oväntat att det händer här på gröningen där man ligger och solar och badar varje dag tillsammans med barnfamilj och massa folk. Så det känns jättekonstigt att det händer här och läskigt. Blev ni förvånade när ni hörde om händelsen igår? Ja, vi blev mycket förvånade. När vi såg det på tidningen där så tyckte vi att det var väldigt konstigt. Alltid lugnt och fridfullt, så att det måste vara något speciellt som har hänt. Det är ju lite så här, eftersom det är någonting som har hänt här som man verkligen inte trodde skulle hända. Alltså för att ja, man känner sig lite osäker, bara shit, det kan hända runt mig just nu också. Ja, det är typ obehagligt att det har hänt på ett ställe som vi är på väldigt ofta. Liksom. Mm. Känns det mer otryggt här nu idag jämfört med tidigare eller om man jämför med andra platser och så? Man tänker inte på det jättemycket. Nej, i och med att här är så mycket folk nu också, men nej. Ja.